från New Epien, som precis har kommit. 30 år efter debuten. Ja, just det. 1983 var alltså första plattan. Alltså du måste gå tillbaka och berätta hur det var där i början. För ni inledde med att slå internationellt, eller Vi gav ut vår första singel 81 redan, och då var det liksom ingen utanför Solna som brydde sig överhuvudtaget. Vi brukade gå runt på Solnas pubbar och försöka sälja de här för 10 kronor styck. Sådär. Gick någorlunda fram och stängningsdags, sådär, men annars var det svårt sådär. Men framåt, det var vår första folktums LP kom då 83-84, så då började jag faktiskt få ganska mycket intresse utomlands ifrån, speciellt Frankrike och Holland och Spanien. Och sen spreds hemma i Sverige sen? Ja, det precis, det gick hand i hand lite grann. Hur mycket spelar ni då? Hur mycket kör ni? Mellan 10-20 spelningar om året ungefär. Sådär. Ja. Vad är det som är allra häftigast med att köra vidare? För ni är i princip originalgänget. Ja, vi har några nya snubbar som bara varit med sedan 87. Just det, de nykomlingarna, ja. Det är väl häftigt att vi kommer så pass bra överens fortfarande. Nu ska vi ta och backa 12 år i tiden, tror jag det blir, till 2001. Det känns ju som igår kväll när det handlar om er. Ja, verkligen. Om man tar liksom hela tidsaxeln. Crystal Ball ska vi få här. Just det. Underbart. Yeah.